Välkommen till Youngsters. Jag tänkte berätta för dig idag vad vi har gjort för skivor i Youngsters och DVD. Kan vara roligt att veta. Vi har en väska här, vår arkivväska. Och jag ska ta den första, för allt som jag spelat in finns inte längre att få tag på. Den allra första inspelningen vi gjorde, den gjorde vi i Varberg 1999. Och det är ett kassettband. Det här är antika grejer. Den heter Jesus, han är bra. Barnoas, Varberg 99. Och det är ganska många låtar. Jesus, han är bra. Gud vill tala till mig. Du är okej. Okay, jag går på livets väg med alla de här gamla godingarna. Det är den. Den lägger vi där. Sen går vi lite längre fram och då blir det år 2000. Jag har en lång stor höger. Vi ska se så får den i rätt ordning. Vi har den här. Barnoas. Lysesil 2000. Den finns inte heller att köpa längre faktiskt. Och det är en till som inte heller finns att köpa. Det är Barnoas live i Lysesil 2001. De här tre, de har vi tryckt upp och vi trycker inte upp dem längre för att de är för gamla liksom. Men de ligger här då. Men jag har en som heter Barnoas live i Lysesil 2003. Den är bra. Vem är det? Finns det en låt som heter? Och vi har till exempel Under kontroll och alla de här låtarna här på den. Mycket bra. Den kostar 80 spänn, Ivana. 80 spänn kostar den. Sen gjorde vi en skiva som är vår favorit, den som vi har sålt mest utav, heter Barnoas Deluxe. Den är inspelad i Värnamo 2005. Den har ju de här klassikerlåtarna, Tiger till exempel och Party. Och vad är det mer det finns? Jesus har den frid och de här. Och det är berättelse på den också, det är det på de andra också. Den kostar 120 spänn, finns att köpa. Sen har vi en som heter Are You Ready? Det var den första skivan vi spelade in i studio. Alla de andra är liveupptagningar på barnmöten. Den här är en studioplatta. Are You Ready? Det låter som Missa inte festen. Är du redo? Ja. Och vad har vi mer på den här? Vi har Tecken och Underbar Jesus och Jesus älskar dig. Den är bra. Och om man sätter den här skivan i sin dator så kan man kolla på två musikvideor också. En som heter Det natt och en som heter Är du redo? Sen har vi gjort två sådana här. Vi gjorde en, den kostar 120 spänn. Så vi gjorde en som heter Crossfire. Det är egentligen skivan. Man kan köpa den, då kostar den 50 spänn. Men den börjar ta slut nu och den har vi egentligen gjort för att vi ska dela ut den gratis på festivaler och sådär. Så vi har tryckt upp 10 000 sådana här skivor. Och nu tror jag vi har kanske max 200 som är kvar. Och det är några låtar och en berättelse på den här. Crossfire. Och så har vi gjort en special. Den här finns inte att köpa. Den heter Livet är en resa. Den gjorde vi till en... när det var en tunnelinvigning i Malmö. Så gjorde vi den här. Då gjorde vi en låt som hette Allting är klart. Och den är med på den här. Och så är det lite extra låtar om berättelse. Och den tryckte upp i 2000 ex. Och delade ut gratis till alla barn och barnfamiljer. När det var invigning till tunneln. I december 2010. Det var dem. Sen har vi gjort tre stycken DVD-filmer också. Vi har gjort en som heter Party. Den kostar 100 kronor. Och det är ett helt barnmöte som är inspelat. Oj, nu tappar jag grejerna. Ett helt barnmöte som är inspelat. Och det finns en liten lapp här om vad som är på den. Rolig och bra. Sen har vi en låt, eller en låt så här som heter Dansa. Vi tror alltid dansbrudar på våra barnmöten. Och då är detta danserna. Man har filmat bara dansbrudarna när de står ute någonstans och dansar. Så man ser hur rörelsen är på låtarna. Den kostar 80 spänn. Och sen har vi en sista här, den heter Bible Stories. Där är några bibelberättelser som vi berättar. Som man kan titta på och lyssna på. Och den kostar 60 kronor. Det är de här som vi har spelat in. Så här långt i alla fall. Vi håller på med en skiva till. Som vi hoppas blir färdig till sommaren. Men om den säger jag ingenting. Men nu kan du gå in på vår hemsida. Youngsters.se. Och om du klickar på fliken shop. Så kan man gå in där. Man kan lyssna på smakprov på låtarna. Och man kan skicka ett mail och säga vilken skiva man vill ha. Och så får du hem den. Men du kan inte beställa de första som jag visar här.
Lysekil 2000 och 2001 och i Varberg 99. De finns inte längre att köpa. Men de här finns. Okidoki. Ha en bra dag. Vi ses. Hej då.